allihopa och välkommen till en ny vlogg. Och idag är det är tisdag idag. Och det är vlogg dag 4, sista dagen. Och vi har redan checkat ut från hotellet så. För jag filmade ingenting från när, eller från när vi packade ihop och så checkade ut så. Men nu är vi i Visby i alla fall. Vi ska vara här några timmar tills båten går 4:50. Och ja, den här vloggen kommer att bli lite kortare än de andra har blivit. Men nu fortsätter vi gå. Jag har inte vloggat så jättemycket idag, men nu ska vi äta i alla fall. Jo, hej allihopa kan man väl säga typ. För det är en annan dag idag. Det är onsdag. Och jag spelade in en vlogg i tisdags. Men... men vi har blivit strandsatta på Gotland för att båten som skulle gå igår 16:50 blev inställd och för att det var blåsigt och så och ja, då kunde inte vi komma hem och så försökte vi boka en ny typ dagen efter idag. Men så fanns det ingen och så, ja. De vägrade ersätta någonting, alltså pengar, hotell eller vad fan. Eller alltså boende och allt skit sånt, mat och allting liksom. Men, ja, vi kom in på det här hotellet igen som vi har bott på, vilket är jätteskönt. Men, och, ja, alltså vi skrev ut en artikel i tidningen. Eller alltså, vi ringde en reporter som kom och tog bilder och skrev och så. Och så skrev hon en artikel till tidningen. Och den kom ut idag. Så, och då såg väl Gotlandsfärjan det. Och blev så där lite skeptiska. Och så de har ringt oss, tror jag. Alltså, nu vet jag inte riktigt så mycket, för det är mamma och pappa som sysslar med det här. Men kanske att vi får åka hem idag. Det är inte helt hundra. Men jag hoppas det. Jag saknar verkligen hundarna och så. Och anledningen för att jag inte vloggade igår är för att... alltså, alla var bara allmänt ledsna och... alltså, det var ingen bra vloggdag helt enkelt. Så den här vloggen blev nog ganska kort, tror jag. Men hoppas ni är förstående och gårdagens vlogg kan komma ut lite senare för ni som väntade på den. Och ja, men tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Så hörs vi i nästa video. Puss på er!